Oh shit. Du är ju så duktig. Kan inte gå där på den här sidan. Hur många hundar känner ni som går på trottoaren även med ägaren på utanför? Är så duktig, du går här. Du kan gå före. Duktig. Var försiktig, här är det halt. Kopplad eller inte, så måste din hund veta vad som gäller kring övergångsstället. Nu vet han ju vad som gäller. Varsågod. Så det är tur det. Men för er som inte vet vad som gäller, så är det bra att ni tar reda på vad som gäller och uppfostra hunden därefter vid övergångsställen, vid vägar och annat. Nu går vi våran sväng här. Han kommer efter. Det finns ju andra här som kanske vill hälsa eller någonting. Här ska vi se om det är någon som vill hälsa. Det tror jag. Där är en till som kanske vill hälsa. Låt era hundar få hälsa på varandra. Inga konstigheter. Han går där. Ja. Vad sa du? Han är mentalt kopplad. Han är mentalt kopplad. Ja, det är inte vårt problem. Han står ju där. Han står ju där. Han är mentalt kopplad. Va? Ja, ja. Däremot så måste du ju ha kontroll på din hund. Duktig kille. Du är kille, bra kille. Du är så duktig. Ja, lagen kräver ju kontroll på sin hund och vi blir ofta tillsagda så här. De har ingen som helst kontroll på sina hundar. Sen har de mage att gapa och skrika om att deras hund är rädd. Det är inte vårt problem. Det är ditt problem om din hund är rädd. Då får du jobba på det. Men att dra din hund ifrån andra hundar och nu... Hallå, nu har du ju själv hunden okopplad. Aha.
Jaha, okej. Okay. De är, du ser. Det är det vad vi... Men jag har flexikoppel. Ja, ja, det är ju som sagt det man får stå ut med på alla promenader. Är det någon som har skoj med sin hund? Perfekt. Jag hoppas att de får hälsa. Kanske. Nej, hunden är upptagen med sin ägare. Med all rätt, ägaren är upptagen i telefon. Med all fel. När du är ute och går med din hund, gå ut och gå med din hund. Stå inte i telefon. Håll inte på med en massa andra saker. Det är din kvalitetstid med din hund. Så gå ut med den. Och när du är ute med den, så underhåll den fysiskt och mentalt. Så att den inte är jobbig hemma. Hemma är bara plats för sömn och mat. Det är ute vi leker, det är ute vi kissar och bajsar. Nu vet ni. Jag är så duktig kille. Nu är vi snart hemma här. Jag tänkte bara att ni skulle se ungefär hur en promenad ser ut för oss. Nu fick ni bara se kanske en 10-15 minuter av en promenad. Det brukar vara omkring en timme. Men så lång tid har vi inte på oss allihopa. Den här videon är till för att folk ska lära sina hundar vett och etikett och en uppfostran. Vare sig hunden är kopplad eller inte kopplad får den till exempel inte springa fram till andra hundar och så vidare. Och den här kvinnan som tidigare gnällde här som ni såg, det var ju en Karen. Det är inte okej att jag har min hund okopplad, men för henne är det okej att ha sin okontrollerade hund i flexikoppel av allt också. Som hon sa, men det var ju okopplat sen. Så yeah. Tyvärr blir det ibland som det blir. Men kopplad eller inte så måste hundarna uppföra sig. De får inte springa fram till varandra. De får inte lukta på varandra ens. Inte förrän du har sagt varsågod. Gå och gör det du får göra. Allt annat, kopplad eller inte, får man inte göra som hundägare. Låta hunden springa fram till folk eller andra hundar. Bara så där. Och om du står med en utsträckt koppel på en hund som är helt rabiat, som ni såg på Karin i videon, så har du ingen rätt att säga åt någon att varken koppla sin hund eller vad du nu gör. För du har själv ingen, klart och tydligt, ingen kontroll över din egen hund. Och lagen kräver, klart och tydligt, kontroll över hunden. Inte koppel, den är väldigt tydlig. Lagen går steget längre än att bara kräva koppel på hunden. Lagen kräver, vad sa vi? Kontroll. Så ja, exempelvis här nu får ju inte hunden springa fram och tillbaka på vägen så här, vilket han inte gör. Han håller sig bara på sin sida. Och nej, nu har jag ingen som kommer här som jag kan visa. Men skulle det komma gåendes framme här, så håller han sig på min sida där jag går och springer inte över till den andra sidan där mötande kommer. Och det är sånt som även ska läras till hundar som går i koppel. Ja visst, när vi ute går så håller de sig på en sida, som här, på en sida. De kan inte skutta runt och försöka dra sig över till den andra sidan. Man vet aldrig, det kan komma cyklister. Man talar om trollet. Nu var det ju så att han hade ju tillåtelse att gå över, för jag går ju typ i mitten. Det innebär att han kan gå vilken sida han vill. Även om det inte är ultimat när det kommer till cyklister. Men cyklister har också skyldighet att stanna för oskyddade trafikanter. Så, japp, det går both ways. Jag kan stoppa min hund likväl som de måste bromsa in. Det gäller även kopplad eller inte. Men hur som helst, hunden får absolut inte korsa vägen fram och tillbaka och ha sig på en gångbana. Helt enkelt, livsfarligt. Så det är väl det. Nu är vi hemma på en, från en promenad. Det jag bara ville visa er.
vett och etikettregler från hundvärlden. Kopplad eller inte så måste du ha din hund under kontroll. Ja, det var allt vi hade att säga nu. Tack för oss.